Hej på dig. Tja! Du spelar en GTA. Ja. Och ja. Vi körde ju GTA innan och eller vi gör det nu i den här videon, förlåt. Jag ska precis sätta mig och redigera den. Och jag märkte att ljud, alltså jag hostar jättemycket. Så förlåt för att jag hostar så himla mycket. Och andra är att Alex, jag har försökt få tag på Alex, men han svarar mig inte när jag ringer. Så att hej pappa. Min pappa står där ute. Alex kan inte vara med för att han jag kan inte kolla på en port. Förlåt, min pappa störde mig. Alex, jag försökte ringa Alex och han svarar inte. Och jag försökte skicka sms. Och jag vet att hans mobil är lite dum i huvudet, så det kan vara på grund av den som det inte funkar. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat hittills. Och fortsätt kolla, så ses vi i videon där jag pratar lite mer om skit i det där. Så skitsamma, hej då! Hiroshi Majoresen och välkomna till ett nytt avsnitt med mig, Rambo, och... Nej! Nej, nej, vänta, hoppa ut, jag ska få payback från förra avsnittet. Va? Kom ut. If you know what I mean. Nej, nej, nej! Okej, okay. Ja. Hej och välkommen till ett avsnitt. Jag kan inte spela med Alex för att han svarar mig inte när jag ringer. I was a highwayman. Along the coast roads I did ride. Jag är ganska förkyld, förlåt. Hej. Jag lever i alla fall. Aj, jag dör. Det gör inte jag, jag lever. Och jag hoppar upp i rank. Vi kör ett mission där vi ska sno lite narkotika åt en man. Nej, vi ska inte sno narkotika alls. Vi ska sno en bil. Tack Johan. Hoppa in fort, hoppa in, hoppa in, spring, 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 spring. Det är nog försöket som räknas. Ja, det är tanken som räknas. Right. Right. Jag ska väl ändå göra så här. Om jag tänker att jag ger dig en namn. Miljon. Ja, men jag tänker att jag ger dig en miljon. Då är det tanken som räknas. Mm. Jag har jag tänker att jag har en miljon. Så man går och så här köper en bil typ. Alltså, kör längre fram. Okej, så. Är vi klara nu? Reap of the baller, lol, no, I'm gonna take this car. Okej, vi var tvungna att köra fram det typ en centimeter till. Okej, okay. Ja, vi får köra en till interesting. Banan nu. Oh. Interesting! Welcome. Well done! Interesting! Interesting! Vad har hänt med mina glasögon? Jag vet inte. Nu har jag slips med mina glasögon. Nu har buggat loss hela tiden. Jag har glasögon och slips. Men ibland så har jag inte slipsen, ibland så har jag inte glasögon. Vad konstigt. Nu ska jag ha både slips och glasögon. Nice. Ska vi köra en ny grej? Ja, det låter jättebra. Jag vill ha pengar. Om du trycker på skift, Johan. Vänstra skift så får du, så låser du, så köper du mer ammo. Ja, det var gjorde jag faktiskt. Så tryck continue. Continue. Har du tryckt continue? Ja, så. Vilken är bra då? Messed up är kul. Messed up. You are so messed up. Det är det när vi ska sno den här trucken. Jaha. Med Trevor. Ja, eller nej, det är då Trevor blir arg. Ja, strunt samma. Hej, hej och välkommen till lite... Nej, ska vi. Jag är ganska förtjust. Ska vi ta en SUV, Johan, så vi kan köra i tung terräng? Ja, visst kan vi göra. Är du inne? Ja. Trycker på play nu. Yeah, har du gitarrsolet? Vilken radio har du? Åh, det är punk. Jag har Los Santos Rock Radio, den är mest. Ja, jag hade någon rockradio jag med. Jag ska kolla ifall jag har mina glasögon. Jo, nu har jag glasögon och slips. Kolla! Skumt. Okej, din bil eller? Ja, jag ska bara, Johan, jag ska bara. Nej, nej! Jag missade den, jag kan inte slå den. Nu! Nej, nej, jag ser. Jag orkar inte.
en bil, vi stoppar nästa bil. Banka den. Här kommer traktor. Du där! Jag har så ont i magen nu. Sluta gnälla! Nej, han kör över mig! Ska vi ta? Han kommer ut, slå honom! Och han vill slåss! Vad hemskt! Nej, vad hemskt! Du kan inte göra det här mer. Vilka skitungar vi är. Aj, jag kör över mig! Alltså, du... Kom in. Ja, de tyckte att vi tog för lång tid på oss för att inte fatta, så de... Jaha, vi ska bara köra tvärs över här, vi hade kunnat springa. Nej, vi vill ju slå sönder. Kan du se den här bilen? Det är massa hippies överallt. Ska vi skjuta dem? Jag tänker att vi kan parkera här. Sen kan vi ta fram våra baseballträ och så slås vi! Men de skjuter Erik. Bring you later! Nej, jag slog ner Erik, skit! Nej, det var kul i alla fall, det var kul så länge det bara. Jag slog ner dem. Nej, jag slog jag döda en baseballträ! Nice. Ja, jag har det. Kör ut och hämta mig på vägen om du kan. Jag vet inte var du är. Här. Okay. Men kör! Åh, du är dum i huvudet! Dog du? Nästan. Ja, nu dog jag. Snyggt, Johan. Förlåt. Nu är du själv på det här. Bara kör. Nej, bara kör. Skit. Alltså shit, jag skrattade så jag fick ont i magen. Nej, det är så stort. Akta vänsterkanten, skjut honom om du kan. Skit fram. Kör, akta bilen som du möter nu. Akta bilen du möter. Sådär, även där. Så. Den där bilen är emot dig. Jag dog. Nej. Ja, vi kör om. Men den här gången flummar vi inte loss. Nej, okej. Jag fick sms. Tja, jag letar efter en HDMI-VGA-adapter, har du en sån? Ja! Skriver vem? Skaparen av Gamersia, eller The Da Gamers. Jag och han skapade dem tillsammans. Oj då, nu vi kör replay. Oj, förlåt. Vem är Alex? Nej, han heter Sumsum. Sumsum? Alltså, eller Samsum. Aha! Du vet, okay. Han bor i typ... jag vet. Du vet vad rävar typ. Ja. Ungefär där han bor. Jag förstår det. Jag ska inte säga vad... Kör! Ja då. Kommer du? När behöver du den? Vad kul att man får sms här på tisdagskvisten. Tisdagskvisten, ja. Alltså tisdagskvällskvisten. Okej, vad kör vi an? Vi gömmer oss bakom din bil, inte min bil, för vi har inte en skada. Och så gömmer vi oss bakom din bil, sen så lägger vi oss med oss en sniper. Där är min bil, det är fel bil. Nej! Vad gör du? Förlåt. Nu gör vi inte sådär, ska vi snipa? Ja. Okej. Jag ser inte Arvin, bara. Va? Är du borta i huvudet? Ja, den står bakom en container eller någonting. Nej, där är den ju. Ser du? Okej, jag tar han till vänster och tar den till höger. Framför, är du med? Du får räkna ner, vänta. Är du med? Ja. 3, 2, 1. Snyggt, clean. Och sen på taket har vi nu 4 killar. Hej, kom igen. Han dog inte, men han föll. Då skjuter de inte huvudet med en gång, va? Jag siktar på huvudet. Han säger så fula ord. Han som reser sig upp bakom lådan tar jag, du tar den andra. Så, okay. Headshot, that's how you do it. Ser inte den andra. In Sweden, han kanske dog då. Ja, vi springer. Jag är på väg. Nu surrar det väldigt mycket i min telefon igen. Okej, okay, nu... Jag behöver den på torsdag, men det här var bra att ha den imorgon så jag kan testa att allt funkar. Visst. Annars kanske han har... Vill han ju ha just vill jag, så vill han kan ta det och göra för. Det vi har jag ännu bättre. Ska du köra? Ja. Kör! Köra bil. Kör vi för fullt. Howdy hell. Du, Johan, kör. Du kör som en tjuv, okej? Okay? Ni har en buss jag kan köra i tung terräng. Det är tur att du har en buss som vi kan köra i tung terräng, Johan. Jag är så tung så jag kan fylla en buss. Men det är viktigt att vara rädd om naturen och inte köra över buskar. Akta! Nej, det tänker jag inte göra. Jag sänkte honom. Johan, fokusera bara på att köra. Skit i alla andra. Okej, förlåt. Vi
helt värdelöst att köra ibland. Det här är aldrig, det du alltid försöker, försöker. Jag försöker nästan sticka i bomsen. Sluta med det! Åh, oh, du är helt värdelös. Okej. Det går. Jag måste stå, men jag kan inte. Jag måste mjuta mig. Så. Okej, det där var lite flippat. Alltså, du är helt värdelös på att köra igång. Använder ni den? Nej. Jag måste bara fråga om man har TVI. Istället för att den är bättre än VGA. Jag vet inte om VGA funkar ens, men DVI funkar fint. Oj, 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 nu kommer det massa motorcyklar bakom oss med. Jag tar den, Johan, fokusera bara på att köra, okej? Okay? Ja, fokusera bara på att sänkte dem? Eller för att sist, jag skulle använda min DVA, eller HDMI-adapter till PS3, men det funkar inte. Kan det ha varit att det var något som är HDMI eller att det var något som är VGA? För när jag körde med DVI till HDMI så funkar det mycket bättre. Ja, då kan det vara kabeln det är fel på, då kanske inte är adaptern det är fel på. Men adaptern var helt ny. Ja, jo, i och för sig, men det är samma kabel som jag har till min skärm nu. Det kanske var någon sorts samband där emellan bara. Alltså samverkan. Och vi klarade missionet. Vi kör till. Vi har en timer. Har du annars DVI kabel? Har du någon timer, Johan? Har du någon timer? Ja, jag har en timer. Tror du jag hörde det eller? Ja, det tror jag. Jag har 10 minuter, så vi har halva tiden gått. Continue. Oh, ja, och sen kör vi... Pure pressure. Nej, inte pure pressure. Inte master data heller. Chasers, kanske? Vänta, you know me friend. Black Coquette. Ja, det är typ... Det är bara en sån här... Vill du ta den? Ja, vi kör. Vi ska bara sno en bil. Och så får vi lite poliser och sånt på oss. Typ. Men skjut inte då. För då slipper vi kanske poliserna. Tänker jag. Förlåt, jag är trött. Åh, nu försvann locket för öronen som jag haft hela dagen. Åh, vad bra man hör. Det är stört. Wow. Kör på igen. Play. Alert, player, join. Okej, så. Vad står det? Yeah. You're now tuned into our pirate signal. Jag är trött. Och om ni vill ha mer GTA så är jag jättegärna på att spela in. Jag och vi har även våra... och min bror ska göra en heist imorgon. Alltså på onsdag, när det här läggs upp idag då. Och jag funderar på ifall vi ska filma det. Men vi kanske får någon tredje lite konstig kille vi inte vet om det. Men... ja, och det, oftast så heisten är oftast ganska svåra. Framförallt om man känner folk som man inte har koll på tycker jag. Eller som man inte känner, för att det är ofta som de så här. Misslyckas, okej, det räcker med att man köper Johan så misslyckas samman, men ändå. Tack. VGR. Va? Fråga, nu ska jag vara VGR. Åh, VGR. Nej, sorry, jag tror du menar VGA. Jag har bara VGA. Jag läste fel. Det var ju tråkigt. Jag har bara VGA eller DVI. Wait. That's a shame. Ska jag ta bilen då, eller? Du bara parkerar här tvärs. Är det inte bättre om jag tar den så slipper vi kvadda den mer? Skit. Jag fick honom. Okej, okay. Och nu ska jag vara lyfter. Vad bra du kör. Vänta, mamma ringer BRB. Okej. I was a sailor. I was born upon the tide. With the sea I did abide. I sailed a schooner around the Horn of Mexico. I went aloft to furl the mainsail in a blow. And when the yards broke off, they said that I got killed. But I'm living. Hej, hej, vi klarade missionet. Technical, du för kultis. Men mamma ringde och ville prata mat med mig. Prata mat? Vad, hej, gillar du korv? Bara ja. Gillar du korv som är doppad i sås som är gjord på sås? sås. Eller? Ja, sås. Nej, jag gillar Alice potatismos. Okej, vad ska vi köra? Hit them up, kör vi. Hit them up, den är svinrolig. Jag har aldrig kört den.
Det är svinroligt. Vad innebär den? Det är såhär stealth tactical punk. Nice. Eller... stealth tactical punk. Eller men jag får börja med stealth tactical då. Okej. Jag tack för att köra. Okej. Vad är det ett val? Okej, köra. Men jag kan inte göra det. Det är den här som är it's big T little T small F end. Ja, då ska vi köra. Kolla nu, vi ska hoppa in i den här bilen. Och ska vi panga på lite folk. Basse, du med? Jag vill köra. Lyckare, okej. Jag får panga. Ni får. Jag får panga. Ja, det får du. Vad har du för bilen? Varför är det så mycket? Kör, seriöst! Christ! De kommer bara hoppa ur och bli och sådär. Holy shit! Den bilen gick igenom hennes bil. Gjorde den. Kan man grab our convoy? Ska man köra in en stickerbomb där? Var? Där de folket står. De står innanför mur typ. Ska man kasta in en stickerbomb och bil och lite sånt? Ja, det kan jag. Ja, kasta in en bomb på det beige. Så spräng. Jag fick honom inte. Men åh. På den beige. Det är en beige truck. Jag ser det, vänta. Det kylas en sekund. Så, nu börjar det funka. Så. Nej, ja, jag fick honom bra. Då ska vi åka hitåt till ett vattenställe typ. Och där ska vi köra lite grejer. Det ska bli kul. Det tar jag. Trasa någon bananer. Klättra i träd. Hoppsa någon bananer. Snubbla på en gren. Trasa någon banan och klättra upp en gren. Så sjöng de på något band vi hade. Good old days. Och på den tiden om man hade band. Shit, vad tror du att hur unga vi är eller? Vad sa du, shit va? Gamla vi är, menar jag. Tänk vad gamla vi är när vi växte upp med kassettband. Jag minns när CD-skivor kom och alla bara, wow, CD-skivor. CD-skivorna fanns ju innan vi föddes, men det var inte de stora då. Men när folk började använda dem på riktigt. Nu fick jag 200 RP bara för att jag körde bil med dig. Ja, det var faktiskt ganska kul, och sen nu är det typ ingen som vet vad CD-skivor är. Ingen vet vad DVD är, och framförallt inte video. Eller alltså det här är ju en video, men liksom kassettvideo. Johan, prepare your anus. Kan du inte också ta på? Kör upp. Okej, wait, what? Har inte du märkt det? Nej. Så här snabbt springer jag in till ditt rum. Och bara, god morgon, upp och hoppa, laga frukost. Du lagar ju så ofta frukost, menar du? Aj. Hallå, förlåt för den förra veckan när jag sprang in till dig på morgonen och bara, hjälp mig! Och jag bara, För jag trodde du var vaken, det lät som det var. Ja, det var fel. Kör hårt, drive your car baby, you can drive my car. Kolla hoppet nu då. Yes, we're gonna be stuck. Baby, you can drive my car. Baby, I love you. Beep, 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 yeah! Åh, nej. Jaha. Det går skitbra där. Ja, det gör det. Ser jag som helst att göra. Och Alex, om du kollar på den här videon, snälla ring mig. I am kind of desperate. Det är snyggt att du mutar dig varje gång du hostar. Gjorde jag inte det? Jo, gjorde du. Det är snyggt att du gör det. Men du hörde hur äckligt det där var, eller? Jag bara... Okej, han står där. Det var han. Kissar, jag ser honom. Jag tar honom. Ska jag köra? Jag tar honom. Change gun, and then kick his butt. Snyggt, kör hårt. Ska du köra? Okej. Ja, jag kan vägen. Woho! Förlåt, jag får köra i er krisfall. Johan, du är så himla värdelös på att köra bil ibland. Jag har fastnat. Ja, men det är ju så typiskt dig!
Dra dig själv. Förlåt. Nej. Fattar du varför jag aldrig vill köra att du kör? Kom tillbaka. Kom tillbaka. Kom tillbaka. Nej, nej. Kom tillbaka. Nej, nej. Hallå, Erik, jag har jätterolig FPS. Kom bara tillbaka. Jag vet inte varför jag har så himla rolig FPS, men jag har typ under 20. Kör då, kom in då. Så. Jättepå ett park. Vad sa du? Bil, min stackars bil. Jag fick XP för det där. Vad hemskt. Jaha, nu ser vi ett fint barrträd. Jag vet inte vad som har hänt med min FPS, men den går väldigt lågt. Jag såg att Avast så här tog upp typ 99% av all min process när jag körde BF3. Jag fattar inte riktigt. Vilken är det? Jag har ingen aning. Sjukt mycket virus. Aj! Antingen var jag under väldigt hög typ virusattack eller så bara... Eller så bara något annat. Oj, vilken låg FPS jag har. Nu fick jag bra FPS. Nice. Jaja, det funkar väl. Det hackar lite för att det är lite ryckigt typ. Ja, den här, det är bara för att det är vår internet-connection här, tror jag. Ja, jag har nog det på mobilen faktiskt. Nej, ja, eller vad menar du? Har du igång nätverk på mobilen? Nope, nope. Akta tåget! Okej, tror du ser han Terrence eller? Härifrån? Ja. Kanske. Han brukar ha på sig en vit t-shirt. Som alla andra där har. Jag ser honom, jag ser honom, jag ser honom. Tar honom? Jag ska bara få honom i skottläge. Du vet att det är ju sann nu. Jag bara får den känslan. Det var det inte. Nej, var det inte. Alltså om de träffar oss härifrån så är de ju mirakelluktiga. Är det han som är uppe på taket? Ja, det kan vara han. Jag ser någon kille här inne. Komsi, där. Skit, kom då. Ja, 20 RP. RP står för Real Points. Är det så? Jag vet inte vad det står för. Rockstar Pool Plus. Rockstar Potatis. Åh, hej! På mail, jag borde fått den. Det som är skönt med den är att man kan ha skott samtidigt som man laddar in. Det kan man ju inte på B efter. Nej. Vart är min gubbe på väg? Jag tryckte bara ifall man sprang iväg ut i öknen. Nej, kom inte. Skynda. Jag är på väg in. Så. Kör mig till stationen. Eller till hotellet. Oj, vad mycket folk där. Det finns killar uppe på balkonger och sånt också. Ja. Du är på väg in. Det är. Och du lever. Det är. Raise up, fool. You gotta get a body. Kör hårt. Kör med shotgun. Det är klart. Ja, det är gött. Det är bra när man kör på den här distansen. Om man är så här nära med. Skjut inte mig nu. Nej då, vi kan inte skjuta varandra ändå. Vi är samma crew. Okej, men nu kan du spränga mig nu. Det är bäst. Snälla, prata vårat språk. Jag förstår varför ni inte håller med att jag får höra. Vänta, han är här typ. Du fick honom. Du fick honom då? Där är de andra, ska ta. Vänta, oj, där var folk. Hej. Nej, aj, det där är runt. Han har ju någon kille där med en skottpistol ungefär. En skottpistol ungefär? Alltså, shotgun. Himla dåligt namn egentligen. Hagelgevär. Sa du? Ja, så sniper du lite från sidan eller? Ja, jag siktar in, men de är ju typ inomhus, så jag såg lite. Jag tog någon i det huset där det var. Men jag vet inte hur det går riktigt. Jag blev taggad att kolla på Sveriges mästerkock. Du menar yngsta mästerkock? Ja, det är faktiskt riktigt kul. Barn som lagar mat och som är mycket bättre på det än jag. Det blir inte så svårt. Robert! Nej, förlåt, jag. Mamma gav mig uppdraget att laga mat. Ja, inte dig. Nej, det var väl för att du fick hjälpa mig.
gav uppdraget till mig, alltså det är jag som är kökschef. Då får du laga massan då, hejdå. Nej, laga... Samuel! Hej Samuel! Oj, nu sa jag hans namn. Det är då jag som går. Men okej, men då får vi avsluta det här avsnittet. Jag BRB-ar lite kort bara, vänta. Jag kommer snart, jag klipper. Jag är tillbaka nu, hörs du? Jag hörs. Hej, hej. Jag har 2 killar kvar. Okej. Jag ser dem, jag springer. OBG. Slå ju Oasis. Jag gillar att de är så optimistiska. Hallå, är han? Ah, där är han! Jag såg mig. Försiktiga som jag kastade. Jag fick en. Han har 3 kvar typ. Nej, en kvar. Här. Där, bra. Okej, vi klarar det. Yes. Snyggt, Johan. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ja, ja, ja. Glöm inte att... Prenumerera och gilla. Bra, precis. Nu ska jag ge en adapter, så jag ska baila nu. Men buss och kran, glöm inte att gilla, prenumerera. Jag ska prata med Alex, hoppas att det funkar bra. Hej då. Jag håller precis på, eller jag har precis redigerat färdig filmen. Jag har hållit på i kanske 1,5 till 2 timmar. Ja, den håller på att rendera här. Inte rendera, men jag har dem igång. Jag vet inte varför jag kan stänga om. Strunt samma. Det jag skulle säga var att jag vet inte ifall det kommer någon video på fredag, för att Alex är borta. Eller jag har inte fått tag på honom på länge. Vilket är konstigt, för att vi brukar hålla regelbunden kontakt. Men Alex, ifall du ser detta, snälla ta kontakt med mig. Bara skriv på Facebook, skriv på Skype, vad som helst. Jag är online, så du kan ringa mig. Jag har inte dunnat disturb som jag brukar och sådär. Så det är väl bara det jag har att säga egentligen. Nu ser man kameran här i bakgrunden. Skitsamma. Så jag måste spela in imorgon i så fall. Och jag hoppas att jag får tag på honom imorgon, så vi kan spela in imorgon. För på Valborg så måste jag ladda upp videon, för att jag har så dåligt nät här hemma, så jag kan inte ladda upp det här. Så jag måste göra det på skolan där jag går, för att jag har väldigt bra nät där. Men så långt så... Ja, det är typ bara det ni behöver veta egentligen. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, jag ska rendera den här nu. Och så ska jag gå och lägga mig, för det är ganska mörkt ute och sent. Så ses vi i nästa avsnitt. Förhoppningsvis på fredag. Ha det bra, hejdå!